Ja, jag säger det. Jag tycker hon sitter jätteduktigt på tyska första gången. Mm. Ja, det är svårt att säga själv med hur de rider så, men som sagt, jag tror att hon brukar väl inte vara så där liksom rider hårt eller vad ska jag säga, driver och rycker och sliter utan först är du för långt ifrån och sen är du för nära. Hon tar ganska korta steg med frambenen sådär. Så kan prova och tempoväxla och så.